När statens haverikommission gick igenom alla militära felmanövreringar så upptäcktes att de flesta gällde JAS 39 Gripen. Av 630 granskade militära felmanövreringar som rapporterats från den 1 januari 2001 fram till slutet av förra året var JAS Gripen inblandade i hela 415 tillbud. Och bland annat så rör det sig om piloter som hållit sig på fel höjd, fel kurs eller begått andra misstag i luften. Det har förekommit ganska många gånger under den här perioden som vi har tittat på att militära flygplan har befunnit sig på fel ställe av någon anledning så att säga. Och vi anser att, att var och en av de tillfällen är ju en flygsäkerhetsrisk. Även om som sagt varje enskild händelse inte är någon stor risk för en kollision, så blir det en kollision så är det ju en jätteolycka. Otillräckliga rutiner säger nu statens haverikommission. Och felen beror på såväl den tekniska utrustningen som på piloterna själva. Och vi ser det som en kombination mellan åtgärder inom utbildning, förbättrade rutiner, förbättrade regelverk och också kanske bättre teknisk utrustning för att klara upp det här.